Och här har vi resultatet av den stora elden i köket. Flambering tror jag det kallas. Eventuellt. Jag vet inte. Men i alla fall, här har vi det. Hej allihopa! Hej och välkomna till vår YouTube-kanal Our Passion for Life. Och det är Kyriakos och Malin igen från Svedala. Som är, var är vi Malin? Ja, nu är vi i Råd och stad. I Råd och stad, ja. Ja. Och vi är på en restaurang. Ja, och vi har precis ätit en väldigt trevlig måltid. Ja, grekisk måltid. Ja, absolut. Typisk grekisk. Och restaurang heter? Country Kitchen. Country. Eller då ska du kolla där på skylten. Jag ska kolla Country Kitchen. Har du inte kollat alltså? Nej, det har jag inte kollat. Och vi är på en sidogata här på Råd och stad. En liten mysig restaurang som vi ser bakom mig. Och vad vi ville det var att hitta en typisk grekisk restaurang. Ja, inte turistisk direkt. Även om det är turism som det här. Vi ville ha detta genuina grekisk kök. Ja, och det har vi fått uppleva och det har smakat väldigt bra. Ja, precis. Och det som jag slås av här, det är samma gästfriheten, jag vet inte, men personalen och ägaren här är oerhört trevliga, tycker jag. Mot alla som kommer här och besöker dem. Och det är trevligt. Nu frågar hur maten är, om det är gott, om det smakar. Ja, vi blev bjudna på lite efter. Drink, vi vet inte hur det smakar. Det är mastiha för Malin och summa för mig. Så vi försöker inte smaka efteråt. Vi tänkte vi gör filmen först innan vi dricker det. Man vet aldrig. Grekisk dynamit. Grekisk dynamit. Alltså, vi kan inte... om ni vill ha genuin grekisk kök. Även om gatan inte är så fint. Restaurang är jättefint. Och det är där man hittar det bästa mat. Inte i de väldigt turistiska befolkat omkring det alla turister är. För det kommer också greker att äta i den restaurangen. Och då är det en massa greker och man vet att maten är lite mer genuint. Inte anpassat till turister. Och det är väldigt prisvärdigt. Tycker vi ja? Ja, absolut. Nej, inte jag klagar på. Lite grekisk musik i bakgrunden. Ja, just det. Det hör ni va? Ja. Ja, genuint. Genuint. Så ni vill veta mer om detta här restaurangen. Vi kommer att filma lite omkring som ni kan se under tiden. Och det finns in på Trip Advisor också. Var alla turister från hela världen tycker om den här restaurangen. Så ta inte vårt ord. Som garant, gå in också på Trip Advisor. Fast vår upplevelse är väl ändå en... Det är därför vi gör det ju. Ja, absolut. Den tyckte vi var bra. Ja. Men därför det är andra eller tredje gången vi äter här. Ja. Ja, denna gången. Vi har denna gången. Denna gången, ja. Så. Med detta, vi ska ha lite skål till er från Grekland. Ja, just det. Med som lite man säger, kokini krasi. Rosé krasi. Aha, och se, ja förlåt. Som vi ser i Grekland, Stiniamas. Stiniamas. Och vi ses till nästa episod och om ni gillar detta, ni får gärna... Prenumerera. Ja, följa oss, dela, så vi kan göra fler sådana videor. Under tiden, smak emot vad är ni i världen. Stiniamas.